Vi är i ett servicehus i Traneberg där vi ska byta några ventiler och det är några ventiler som är trasiga. Så därför kommer vi vara tvungna att göra en ballongblockering och en frysning. Även fast vi ballongblockerar och fryser så kommer vi påverka några ställen, men så få som möjligt under natten. Så här har vi frysmaskinen som står och jobbar. Den har vi påverkat med. Sitter på ledningen där uppe. Vi ska frysa i 10 minuter. Och så har vi Emil, en av rörelserna, som är med och gör detta. Han får göra mest ikväll, tror jag. Nej, men han drar ihop rörerna med att vi får en kallvattenventil där uppe nu. Och med skjutmuff och en ny liten rörstump. Så då kan vi släppa på kallvattnet sen. Så att de får det uppåt i huset. För nu har vi stängt av för åtminstone de som är ovanför, men inte för resterande hus. Så den verksamheten vill vi ha på sitt vatten så snart det går. Så att de kan spola i toaletter och sådana saker åtminstone. Nu ska vi kapa den ledningen som har fryst och det är alltid lite spännande. För det är då det finns chans att det kan skita sig. Nu har vi faktiskt väntat så pass länge och kört den så länge så den är nere på 40 minus. Vill den dra iväg så, som Emil sa, så är det inte så mycket som stoppar den. Då far den. Nu är det färdigt. Det kritiska är klart nu. Vi har fått dit 3 nya ventiler på kallt band och VVC. Så nu kan vi slå på vattnet för resterande huset och de kan sätta på rätt temperatur igen. Vi behövde inte ballongblockera som tur var. Jag kilar ner och slår på vattnet igen och VVC-pumpen. Om det inte visar sig att jag slår på vattnet här nere nu och Emil ringer och säger att det droppar. Då slår vi på VVC-pumpen som vi stängde av förut innan vi körde igång med alltihopa. Så nu är det klart. Alla kranar här öppna. Vi har inte rört någonting här nere förutom just den pumpen så nu kan vi packa ihop och åka hem och lägga oss och imorgon bitti så när rivarna kommer kan de fortsätta och riva alla rör och allting som de behöver göra. Så ja, det var allt för ikväll. Mm.